Täby kommun är känt för sina odlingslandskap och gårdar med betesdjur. Och Täby kommun vill ju öka den biologiska mångfalden. Och det kan man bland annat göra med hästslotter. Man skär av gräset och därmed ändrar floran som gör att man ökar möjligheten för växter och djur att frodas. Vi står i en av våra fantastiska parker och idag så klipps gräset här med hjälp av häst som komplement till ordinarie gräsklippning som alltid utförs av maskiner. Det här är ett väldigt miljövänligt sätt att klippa våra stora gräsytor. Och det här är någonting som vi gör varje år i Centralparken och på ett antal ängar runt om i Täby. Man gör helt enkelt lite grann som man gjorde förr.